Andersson. Jag har väntat på dig. Sätt dig. Jag duppar till dig. Vårt land har fått nya fiender. Dessa två utgör ett hot på våra skor. Ska se bilder på dem. Jag kan kolla på dem. Jag tar hand om dem. Bra, här är din utrustning. Via den här kan du kommunicera med mig. Och just det, du får vapen också. Gör mig stolt. Nys. Vilken jävla kram. Får. Men den skjuter jag annars. Kolla mitt musmusche nu då. Oho! Kolla då. Jag drog ner den på telefonen, eller på stolen. Jag drog ner den. Den ligger här. Jag lägger den på golvet, du hör. Kom musche.